Ja, nu är det bara 15 minuter kvar att ringa och rösta. Och här har ni telefonnumren igen. Never let it go. 0718 321 01. Kom och ta mig. 0718 321 02. No hay nada más. 0718 321 03. Världen utanför. 0718 321 04. Big time party. 0718 321 05. Hon kommer med solsken. 0718 321 06. The one that you need. 0718 321 07. Vem är det du vill ha? 0718 321 08. Sista andetaget. 0718 321 09. Och det sista då, Adrenaline. 0718 321 10. Samtalskostnad som vanligt 9,90 och 8,50 som vanligt också till